Hej hej och välkommen till GTA! Du får Slim och Service till din tjänst. Ja, här sitter jag bak i bilen och vill inte vara med om någon krock. Ja, det kan jag inte lova. Nej, nej, det kan jag tänka mig. Du vet, här vill inte jag vara. Här tycker... Här... Oj, nu... Ja, men det här blir bra. Ja, det var en väldigt fin bil jag fick åka i alla fall. Oj. Fan, jag har skitbil. Sitter du... Jag måste titta hur du ser ut. Jaha, det! Jag sitter... Kan jag... Så! Nu ska vi se. Om du kan... Är du tittig? Om du kan... På fordonets högra sida. Ja, jag tittar ut där nu. Fy fan! Jag sitter och jag måste ta koll på dig. Jag måste komma över. Jag ser dig. Oh, it's all for the tumnagel. Ja. Fy fan, för du så häftigt på den. Ja, det är så jävla bra. Så här mörkt överallt och sen en ruta bort. Där sitter jag och pekar fingret. Ja, svinbra. Jag ska ta den här lilla minipistolen. Den här SNS. Jo, SNS. SNES! SNES är det! Den är ju så här plutteliten. Kan du spela Donkey Kong Country på den? Ja, kan jag göra. Jag ska... Nej... Vart är hårdigt framrutan? UFOs limoservice ska... Men det är sjukt ju. Hej, hej! Vill ni... Hej! Ska vi prova några andra? Vi kanske kan plocka upp någon. Ja! Vart åker man då för att plocka upp folk? Typ borta där jag har stället. Det säger mig ingenting. Nedanför där vår första lägenhet. Okej. Till vänster där. Ja, precis. Jag tror du ser stället på kartan, va? Ja. Ja, du vill ha DJ-stället. Ja, ja, precis. Ja, men då dit drar vi. Nu jävlar, där någonstans kanske vi kan hitta folk och plocka upp. Det är ett sånt område där det finns upplockningsbara folk. Ja, sådana som har upplockningskörkort. Exakt, för det måste man ha. Shit, vad fort du kör. Brukar de hoppa i bilen så att den skakar? Jag vet inte, vi kan testa. Oj. Den här gick ganska fort, va? Eller känns det bara som det är first person i baksätet? Jo, den kom fort. Men den kan köra över andra bilar också. Ja, jag märkte det. Jag gillar den här belysningen, den är galen. Ja, den är cool. Den blinkar som fan. Fan, du får ju värsta superservicen här av mig. Ja, det här går hur bra som helst. Ja, nu är vi framme! Ja. Ska vi bara... Oh yeah! Fan, snyggt! Det var inga som varit rädda heller. Så. Jag kan, vänta. Tror du det här eller? Vi ska se. Vad trycker jag på nu? Fel knapp trycker jag på. Så. Ska se här. Hallå? Hej! Är det någon som vill åka... Va? Jag bara hej hej är någon? Och hon bara hey girl how are you doing. Så jävla timing. Och pratar i mobil. Ja, och fan jag tog ju åt mig. Ja hey girl. Ska se om det finns någon här på någon så här lite bakom någonstans här kanske. Jag har busat med dem, jag välter skyltarna in på dem. Blir de inte arga då? Eller rädda? Nej, de är jätteglada. Det är för att de har stått i kö så länge så att de vill... De vill ju verkligen in nu. Nu tar jag bort skyltarna, men nu slår han efter mig här. Är det vakten? Nej, det är en gubbe med hatt här som vill slå mig. Är det softis? Ja, ja, det är du om 30 år. Jaha, okej. När jag är 47. Ja. Är du rädd för mig nu eller va? Jag springer runt här lite och kikar. Ja. På trottoarerna här. Då kommer jag mot dig någonstans. Och så ser vi ifall det finns någon som vill bli upplockad. Ja. Som vill åka med UFO Slim och Service. Här är ju en skoaffär också. Ja! Där kanske det finns. Ja, det är... Usch, vad de otrevliga de här. De bara står och svär och röker. Men det står ju folk här. Ja, jag vet inte om jag... Nej, de kutar.
Ja, visa knytnävarna. Hon ligger under bilen nu. Jag ser det. Det syns, det lyser väldigt bra i neonet. Ja. Va, vill du något eller va? Fan, vill du en softis va? Du får slip på service! Du får slip på service! Kommer här! Hallå? Vill du något? Oh! Du får henchman service! Jag kör ju first person, det blir mycket fränare då. Han har ingen ryggrad kvar nu. Nej, där fanns det ingen. Men vart är alla människor? Jag vet inte. Jag brukar liksom aldrig se sån här. Jag har sett det någon staka gång. Här är en som kanske vill åka med. Ja, behöver jag göra någonting? Parkera jämte bara. Okej. Inget tut eller någonting? Nej, jag prova. Hon verkar lite... Så får hon tag i någonting. Hon glider runt lite på marken. Hallå! Hon står lite konstigt. Så där stod lite du förut, när du hade pimpat bilen. Ja, du hade... Då hade druckit saft. Då stod du så där. Hörru! Men kan vi öppna dörren åt när som kan... Nu sticker hon. Alltså. Ser man någonting? Nej, man ser inte bak här. Här står ju jag. Men du kanske... Nej, det var ingen hästsvans. Det var ju en mössa. Du kanske vill åka med där bak. Okej, jag kan titta här. Det är jättefint. Ska vi gå in i first person? Fint var det här. Ja. Nu ska vi se vad biljäveln går för. Fan vad det blinkar här bak. Ja, det blinkar som fan. Jag skulle behöva... Så... Oj! Knacka rutan lite. Det var så mörkt här i first person. Ja. Så. Ser att du knackar. Ja, nu ser jag i alla fall ordentligt. Ser du nu då? Ser du... Fönstret här. Nej, jag är first person. Jaha, okej. Men du får titta så ser du vad jag gör. Nu ser jag dig. Du passar så bra in i det där neonet. Med ditt neon. Drive by finger. Det går ju sladda med den här som fan ju. Det var ju rätt kul att köra med faktiskt. Den här var lite ovanlig. Hummer limo är ju the way to go in life. Och pimpbar. Ja. Hopp. Varför sitter jag och kör med tempbordet för? Jag har en handkontroll precis framför mig. Det är mycket lättare med handkontroll. Oj. Fy fan vad du svingar. När du svingar när du lockar. Det var en 360. Allt kontroll. Det gick att köpa LED-ramp till taket på den här också. Gör inte det för den funkar inte. Nej, det var värdelöst. Det var scam. Jag hittade också en champagneflaska för 150 000. Den vaskade man? Ja, man vaskade den och sen fick man 100 RP. 1000 RP. 1000 var det. Och det var det värt. Ja, för fan, skitvärt var det. Fick man XP också? Ja, RP. Oj. Åh, jävlar! Snyggt! Fy fan, vad du snurrar! Så, var du i första person där? Ja! Nu ska vi se hur fort den går. Nu ska vi ut på motorvägen här en gång och röja. Fan, det var ganska... Du sitter kvar där, ja. Jag tittar in genom fönstret. Fan, rutorna har hållit sig ändå, tror jag väl. Ja, det är bara den här vid mig som är nervevad. Eller? Ja, den är nervevad. Mm. Så kan man säga. Men alltså, för att vara en limousin så känns den ganska snabb. Kan vi få tag på en vanlig limousin på sätt? Och testa gränserna här på sig. Det kan jag, för att jag har en sån. På Pegasus. Ja. Då går jag ur. Oj. Jag kan ringa Pegasus. Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management. How can I help? Så. Stretch. Hopp in. Ja, man! Då drar vi till stranden. Då hoppar jag fram. Ja, det är mycket coolare. Ja, för nu är vi bästisar. Nu äger vi företaget ihop. Ja. UFO Slimbo Service! Softis. Med chaufför Softis! Ja, du är uppgraderad. Du sitter bara på kontoret nu. Nu är det jag som får köra. Kontoret är passagerarsätet. Ja, du har en liten telefon där som du sköter allting. Det har jag. Jag tror den är på stranden i alla fall.
Den här är ju visserligen trimmad nu, men vi kan ju ändå jämföra. Ja, vad kul det ser ut när du tittar höger och vänster. Ja, är det. Ja, du gjorde det ibland. Titta när du svänger höger och vänster. Titta höger nu. En sekund gjorde du det. Jaha. Jo då, den står här. Mm. Sweep. Oj. Det här fingret inger respekt. Ja, det gör det. Det har jag sett på fängelsefilmer. Har jag. Så att det är så på riktigt. Så de pekar fingret åt folk och sen bara, nej shit, den där vill jag inte bråka med. Ja, exakt. De bara, oj, han kan... Our most sincere apologies, sir. We have been unable to move your vehicle to a suitable location. Ja, den skulle ha varit. Please call us again. Men den försvann när vi kom fram. Men det får den ju inte göra. Men då får jag ringa dem igen ju. Har du betalt 200 spänn för den limon? Jag fick tillbaka pengar. Jaha. Hello, this is Pegasus Lifestyle Management. How can I help? Thank you, sir. Ja, den blinkade till sen försvann den. Men är det för att du är med i bilen? Jag kan hoppa ut! Nu borde de ringa snart igen och säga att den inte är här. Ja. Jag ringer dem igen. Jag tar en fyrhjuling! Ja! Vilken bra idé! Hello, Pegasus Lifestyle Management. Jag får åka efter den! Nu. Men det kan inte vara nej, jag tror inte det. Nu ska vi se. Åk inte bort hit nu då. Nej. Ska vi se om det funkar. Our most sincere apologies, sir. We have been unable to move. Nu står den här. Ja, bra, då ska jag ringa Lester. Aha. Ska bara gå in i bilen så, nu borde det vara lugnt. Yes. Då kan vi bort. Jag vet att det blir så här med monster trucksen och tanken. Ja, och det är bara för att det är en spelare med i bilen. Ja, precis, det är väl så här för att förhindra att andra spelare snor dem. Ja. Skulle jag tro. De verkar i princip lika långa. Nästan i alla fall. Jag knäckte ryggen i att stå Olpe. Lite mat här. Jaha, jag tror du skulle säga något annat. Nej. Skit kan det lukta ibland. Kan du köra under mig? Ser nästan ut. Nej. Du kan säkert köra. Ja, precis. Kör över mig. Det är bra. Vilken fin limbo jag fick av dig. Du får slimma service. Den där är jag sjutsätter runt varpskott i. Jaha. Ja. Kändis. Ja visst, det var skitcoolt. Och skjutsar runt på en Youtuber. Jävlar vad den här snurrar rätt. Vi kan testa här, acceleration och så vidare. Ja. Jävla långa bilar. En jävla buss! Kör då! Ja, jävla busschaufför! Redo? Ja! 3, 2, 1, kör! Hejdå! Hejdå! Fy fan vad du drar ifrån mig. Men den är ganska snabb den där också har jag för mig. Jag kan ljuga, det jag vet inte. Kanske riktigt. När den kommer upp i fart, men den där är ju riktigt snabb. Ja, vi åker ner här. På två hjul! Uppe två hjul, uppe två hjul. Du är skitsnabb. Den är jättebra. Men det är också en Hummer, den har ju V80. Ja, exakt. Eftersom det är en limo så här så är det mycket större motor. Men ja. den där limon ser mycket längre. Nu var den längre, den var en skufflängd längre. Okej, okay, ja. Men den ser mycket längre, alltså mycket längre ut. Men du får ju plats med den där många fler din. Kanske. Där ska du upp, ja. Hej, hej. Oj. Den är inte så bra. Man kan ju tänka sig att den här är bra offroad eftersom den hummer. Ja. But no. Oj, nu lossnar en massa delar här. Jag ska också upp här. Jag tappar motorhuven. Oh. Och en dörr. Motorbuven. Motorbuven. Hej, Saftis! Oh, jäklar. Hej, hej. Du ramlade ner på vägen igen, det var ju mitt mål. Yes! Men det så gick det inte. Jag känner mig som en slingrig orm. Vi måste ju prova att kasta iväg den här bilen, för det är ju lite så vi gör. Ja, det gör vi. Med alla fordon. Vi måste prova deras fysik och se
om de är bra. Då ringer jag Buttis då. För jag vet att du har snurrat limousinen jättemycket. Mm. På flygplatsen körde vi. Ja. Hopp, men... då får jag ringa morsan först där. Ja, just det. Aha. Betala 10 000. Ska du upp där? Ja. Ja. Vi ska göra en liten bil. Vigilante! 10 000! Fan, det är fyrhjulsdriven den här ju. Coolt. Jaha! Jag ser att baktecken snurrar. Ja! Mechanik! Fy fan vad det är skitbra det där! Haha! Nej! Jag gled av! Kan man börna runt på den här? Ja! Vad fan! Jo, för de har sköt med buttmobilen med raketmotorn på... Ja, på bakdelen på limon, då snurrar den asmycket. Ja, vi körde punka på den först så den gled lättare. Ja, just det, det gjorde vi. Ja, och det funkar ju skitbra. Har jag buttisen här nere? Ja, där står den. Nu, vi är lite jäkla nära vattnet, känner jag. Ja, precis. Jag vill inte vara vi, där. Vi kanske skulle flytta oss lite granna. Ska vi flytta oss till varmare breddgrader söderut mot flygplatsen? Jag tänkte om vi åker in mot stan och sen första vänster. Ja. Fast jag skulle ju vilja åka upp här i och för sig. Here I come, du ser det. Åh, jävlar! Vilken full träff. Ja. För här uppe kanske det vore roligt att bli ivägskjuten. Här ska jag putta dig, din gamla smiskbosse. Titta här, det är ju jättebra om vi åker upp längst upp här. Och sen skjuter du mig mot vattnet så du inte flyger ut i vattnet. Ja, det är sant. Det blir så dyrt att beställa ringa morsan om den där hela tiden. 10 000. Ja, 10 gånger 100 000. Och mer än 10 gånger har man ju ringt om den där. Kolla här, vet du. Kör med tempo så jag inte blåser iväg den jäveln. Just det, du råkar tuta, ja. Ja. Här tror jag är jättebra. Jag hoppas nu att den här flyger iväg också. Vill du ha i mitten av bilen kanske? Nej, jag tror att jag vill ha på bakdäcket där. Ja, bakdäcket. Det tror jag är väldigt bra. Är tittarna redo? Tittarna är redo. Fjöing! Åh, jävlar. Var det bra flyg? Där nudde jag marken. Alltså den... Det var ganska bra snurr skulle jag vilja påstå. Jag har inte slutat rulla än. Okej. Okay. Jag rullar här fortfarande. Men det är snart så är jag nog på däcken igen kanske. Ser du mig? Ja, jag gjorde ett tag, men nu snurrar jag för mycket. Där! Fy fan vad du rullar! Där! Jäklar! Vad, det där! Var det någon som räknade varven? Någon lär ha räknat varven. Skriv hur många varv det var. Skriv i kommentarsfältet hur många varv då. Jag ska ut och punka däcken här och sen ska vi testa att snurra den på vägen och sen får det vara allt för idag. Aj! Gud, vi ska ha lite snurrar den. Ja, nu kommer någon att köra på mig här. Flytta på dig. Nämen, vad? Alla vill bara köpa. Vi borde bjuda in valvskott till bilen igen. Som en sån här throwback. Ja. Nu TBT. Ja, TBT. Så det var därför jag köpte limon från första början. För du skulle köra runt valvskott. Ja, det var han och sen var det någon mer. Var det kompan, tror jag. Ja. Jag är redo. Nu blåser vi i snuten här då. Nej, och så... Nej, men det var en bil i vägen. Ja. Det var ju det. Då blir det ingen bra snör. Nej, vi kan prova igen. Ja. Har du snutt efter dig? Ja. Det är ju det som är nackdelen med vägar. Det är så mycket ringelester. Det är så mycket bilar på dem. Ja, men nu fick jag polis för att jag nuddar den där jäveln. Jag blåser bort den där jäveln. Nu ska vi se. Nu har jag inte polisen efter mig. Nej, då ringer jag också rest. Ja. För den... Men du, när vi gjorde det där, var inte det på då när det var snö? Vad, när vi snurrar limon? Ja. Ja. För jag vet att den snurrade helt jäkla galet mycket. Helt bananas. Ja, den wobblar ju till slut och typ volta. Men alltså, det här är ju jättedålig väg. För det är ju bilar överallt, men vi provar. Ja,
Jag tror vi ser om den är lika snurrbar. Ja, okej, då kör vi. Ja. Ska vänta tills bilarna försvinner och sen skjut. Nej. Den sög. Ja, den här kom typ 2,5 varv eller något sånt där. Ja. Den andra är helt gärligt mycket bättre. Inte godkänd. Nej, den här var inte godkänd. Ska man snurra bilar så är den här inte ett bra objekt. Men den är ganska fin att titta på. En buss är bra att snurra, va? Ja, när vi la den på sidan. Ja. Och snurrar den. Oh, jäklar. Jag har inga däck. Nej, jag ser det. Men! Ah! Det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp. Och så kan ni få prenumerera också. Om ni inte redan gör det. Då kommer vi att höras imorgon! Hej då! Hej då!